Tja och välkomna till Tjotweets första och förhoppningsvis, men inte troligtvis, sista Combo Thursday. Idag kör vi både Gear Up och Free Tip. Den här veckan har både jag och Niklas haft fullt upp med jobb och studier, så att vi hinner bara med ett klipp. Och det får ni nu på denna torsdag den 19 maj. Mycket nöje. Idag tänkte jag att vi skulle prata om knivar. Knivar är ju någonting som är otroligt viktigt för oss jägare. Vi passar och tar ur djur med hjälp av knivar. Vi flår, vi styckar och så vidare. Att de är vassa är ju jätteviktigt. En slö kniv är ju helt värdelös och jättefarlig. Och farlig, ja, men med det menar jag att har jag en kniv som är slö och jag försöker ta mig eller skära igenom något material med kniven som är slö, måste jag lägga mer tyngd, mer kraft bakom kniven. Och slinter jag då, ja, men då har jag jättemycket kraft som kniven kommer med. Och har jag då något finger eller någon arm eller någon annans finger i vägen, då blir skadorna desto större än om jag hade haft en vass kniv. Eftersom med vassa knivar behöver vi inte ta i lika mycket. Då gör kniven jobbet. Och det är det vi vill. Vi ska inte behöva jobba så mycket med musklerna, utan kniven ska göra jobbet åt oss. Jag använder olika metoder och olika produkter för att hålla mina knivar vassa. Har jag inte tillgång till el så kör jag med något sånt här. Det här är en produkt från AccuSharp. Den har en grov sten och en fin sten. Nu var det tvärtom. Här är den fina. Och här är den grova. Men skit i det! Och så får man med en sån här liten oljeflaska. Dränk in stenarna i olja och så är det bara att börja slipa då. Väljer en vinkel som känns bra på kniven. Och så börjar man. Och till slut kommer den här oljan att vara alldeles grå av allt material som kommer och lossna från knivarna. Så man bryner eller slipar på dem här. Funkar jättebra. Kräver dock mycket träning. Det är någonting att tänka på. Det är inte bara att sätta sig och börja använda de här. Utan det kräver sin träning och det tar sin tid. Speciellt om man har en kniv som har hack eller någonting annat i sig som man måste få bort. Då tar det tid. Men det funkar. Och det är helt stenåldern. Så att går strömmen så funkar det här. Och det här är då en våt slipmetod såklart. Eftersom jag använder olja. Har jag ström och är hemma. Ofta så tar jag inte med mig min knivslip om jag far iväg. Då använder jag den här. Worksharp. En bandslip, alltså en torr slipmetod. Extremt bra produkt som jag verkligen kan rekommendera. Den är inte så dyr heller. Den här ligger runt 1000-lappen. Strax där under kan man hitta dem för också. Och då är det ett brunt slipband som jag på här. Det här är liksom det normala slipbandet. Och så har man ett grönt som är ännu grövre om du har exempelvis hack eller andra skador i äggen. Då får man bort det snabbt med de här. Och så sen så har man ett lila. Det här ska vara lila, men det har använt så att det har skiftat färg lite grann. Och där bryner man kniven med. Och då får man med en sån här slipjig. Den sätter man fast så. Klart. Och för knivar använder man de där. Finns tydliga instruktioner i instruktionsboken som följer med. Finns även en instruktions-DVD som följer med. Och har man ingen DVD så finns instruktionerna också på YouTube. Så att jag kan lägga en länk nere i beskrivningen om ni vill kika på den. Men helt enkelt, man börjar, har man en väldigt slö eller väldigt skadad kniv, börjar man med gröna, sen tar man det bruna och så avslutar man med det lila. Och sen har man en tokvass kniv.
Den här kräver ju också sin träning såklart, tills man får in tekniken. Men det går betydligt snabbare att lära sig att slipa med den här än vad det gör att lära sig att slipa med exempelvis en sån här produkt. Dock kräver den här el. Den här kräver också skyddsutrustning. Wear goggles står det. Jag brukar ha skyddsglasögon och hörselskydd. Och eftersom jag står och slipar in i ett väldigt litet utrymme så har jag också en andningsmask eller ett andningsskydd. För att det blir damm av det här inget en torrslipmetod. Men fantastisk produkt och knivarna blir verkligen snorvassa. Man kan raka sig med knivarna efter man har slipat. Och så ska det vara, så vass ska de vara. Någonting som jag alltid har med mig när jag är ute då. Kniven kan ju bli slö även ute i skogen. Fällknivens DC3 ser ut så här. En diamantbrynsida och en keramikbrynsida. Den här är ju då betydligt finare än diamantsidan. Men med det här kan man fixa tilläggen hur bra som helst. Alltså, ju finare brynor du har, desto längre tid tar det om kniven är väldigt slö. Men du kan fixa den helt och hållet från det värsta tänkbara till jättevass med det här. Men det tar tid. Nu är målsättningen att man inte ska behöva göra det. Men du fixar till äggen med den här jättebra och jättesnabbt. Det finns ju också en rad andra produkter. Till mina yxor använder jag exempelvis Gränsfors Bruks slipsten. Har en grov och en fin sida. Det är bara att lyfta locket på den sida som man vill komma åt. Det här är en våt slipmetod. Använder man vatten. Och så brukar jag ha i skogen då den här. Också Gränsårsbruks och den kallas för yxdiamant eller något sånt där. Men ett diamantbryne, tvåsidigt diamantbryne med en grov och en fin eller finare sida. Funkar också riktigt bra. Men det använder jag först och främst till yxorna då. Men det finns ju en rad andra produkter såklart. Det finns ju svindyra knivslipar som använder våtslipmetod. Det finns jättedyra brynen eller brynen som finns bara i som en sån här isläp. Den här är då fine. Sen vill man ha grövre så måste man köpa en grövre. Vill man ha en ännu finare så måste man köpa en ännu finare. De här funkar jättebra. Det är bara att man måste ha flera av de här beroende på vad man vill göra med kniven. Så att mitt tips helt klart till att gear up. Fällkniven DC3 eller motsvarande. Den här går på runt 150 spänn. Och Worksharp går på runt 1000 lappen. Finns även en modell som har lite mer finesser där man kan ställa in vinklar och ha bredare slipband också. Den heter Worksharp Ken Onion Edition. Men den här klarar man sig på helt klart. Man får även med en jig till den här till köksknivar. Och den jiggen som sitter på, den här gråa, den kan du slipa saxar, sågtandade blad och ja, typ det mesta faktiskt. Är man utan ström eller vet med sig att man kommer att vara på ställen om man inte har någon ström, typ ute i någon jaktstuga, så är en sån här produkt någonting som ni bör ha med er, om ni skulle behöva. Sen är det så här då. En slipad kniv med ett stål som är av hög kvalitet ska man inte behöva slipa särskilt ofta. Om man är noga med att hålla efter äggen. Om man tänker sig att äggen är så här. Det som oftast händer när kniven blir slö är att äggen viker sig så här. Den kan man resa på. Med den här DC3 så använder man bara keramiksidan. Och så reser man upp äggen. Och då blir det mass igen. Och så här kan man hålla på och repetera och resa upp äggen fram och tillbaka. För den är väldigt, väldigt, väldigt tunn längst där ute där den är så vass. Så att den viker sig om man skär igenom någonting som är lite för hårt.
Men så här kan man hålla på ett tag, sen måste man ju slipa om den. Men vet man av att man kan hålla på så här så, och resa på egen, så klarar man sig betydligt längre. Och de här typ skärpstålen som är i stål eller något annat som är jättehårt, använd inte dem, utan ta någonting mjukt eller icke skadligt så att säga, som det här, keramik. Är man hemma kan man ta en blomvas, brukar jag ta. Sån här blomvas som har en sån här slät kant som är lite, ja, vad ska man säga, sträv. Går jättebra. Tar man bara kniven så drar man sig. Så reser man äggen, så är den vass igen. Bilrutan, kanten på bilrutan kan man ta om man är ute och färdas. Så nu har ni fått både gear up och free tip. Och gear upen var ju som sagt knivslipsgrejerna, och free tippet, det var att resa på äggen. Hoppas verkligen att det här kommer till nytta. Och som sagt, kolla på de här produkterna. Worksharp, Accusharp, Arkansas Whetstone eller någon liknande. Och DC3. Just den här Accusharp ligger på runt 250 spänn. Så det är ett budgetalternativ också, helt klart. Finns säkert ännu billigare produkter att få tag i och ännu bättre produkter att få tag i. Men de här stenarna är ju relativt små, så därav priset skulle jag tro. Men som sagt, tack för att ni har tittat. Gilla gärna om ni tyckte att det var bra. Kommentera gärna. Glöm inte att prenumerera, för nästa vecka, då jävlar ska vi leverera. Då blir det fan två klipp. Och två bra klipp, för då hoppas jag att jag fått tillbaks min kamera som är på service. Så att, ja, tills dess. Skitjakt på er, till er som får jaga, och hörs. Hej!